Du är det finaste jag vet. Du är det dyraste i världen. Du är som stjärnorna, som vindarna, som vågorna, som fåglarna, som blommorna på marken. Vi gillar vår ÖIS och vi älskar supportkultur. Så här vill vi att vår supportkultur ska vara. Det ska vara flaggor, det ska vara sång, det ska vara 90 minuter röj liksom. Jag vill inte sitta ner och jag vill inte liksom bli tillsagd och vara tyst bara för att någon tycker att jag är högljudd. Om man pratar med folk också så de flesta går ju på fotboll i Sverige för att det är spännande att träffa folk och det är god stämning. Det är inte alltid fotbollen som är det bästa. På fotboll så då vädrar man känslor och känslor får man för man får det för någonting för att det betyder någonting för det liksom, och då måste man få visa det. Du är min ledstjärna och vän. Du är min tro, mitt hopp, min kärlek. Du är mitt blod och mina lungor. Mina ögon, mina skuldror, mina händer och mitt hjärta.